I årets sista nyhetsbrev från Teknikföretagens ekonomer så har vi tittat närmare på Kina. Och jag ställer frågan till Mats Kinnvall. Hur ser du på Kina som role model för den ekonomiska framtiden i EU och Europa? Alltså jag tror att man tänker ju dessutom då att man ska med statsstöd stimulera fram framgångsrika företag som på något sätt ska driva utvecklingen. Jag är väldigt skeptisk till den tillväxtstrategin. Så att säga. Jag tror att i grunden så tror jag nog att marknaden är bättre på att identifiera framtidens branscher och framtidens verksamheter och framtidens teknologier än vad politiker och byråkrater är. Det är väl min allmänna uppfattning. Varför det? Man kan ju se att många lyfter ju fram Kina som ett exempel på där man lyckas med just det här. Hur ser du på det? Ja, men det är precis som du säger. Det är liksom den gängse bilden av att Kina är ett exempel på ett framgångsrikt statskapitalistiskt experiment. Men jag tycker det är nog i min värld en ganska förenklad bild som behöver nyanseras. Det är ingen tvekan om att Kina har haft några decennier med fantastisk ekonomisk tillväxt. Men det är inte någonting unikt för just Kina. Jag tror inte man kan koppla det till den kinesiska liksom, statskapitalistiska modellen, utan vi vet ju det att man släppte loss tillväxtkrafterna i början på 80-talet när man raserade den gamla planekonomin. Och då tog tillväxten fart. Det är en sån klassisk så kallad upphinnareffekt eller catch-up-effekt som man utlöste. Och den där har ju tuggat på nu några decennier och nu ser vi tydligt att Kina bromsar väldigt kraftigt. Kina är tillhör ju de länder som har bromsat snabbast av alla under de senaste åren. Men är det inte en broms från en väldigt hög höjd? Är de ändå inte på väg att gå om och se välstånd och allt möjligt? Nej, det är inte mycket som tyder på det. Alltså, när allting började för 40 år sedan, då var ju Kina ett väldigt fattigt land och hade en bråkdel av den inkomst per capita som vi har i västvärlden, Sverige, USA och Europa. Man har kommit, jämfört med det, en bra bit på väg. Men Kina har ungefär 30% av en svensk inkomst per capita och 25% av USAs. Och med tanke på den snabba inbromsning som vi just nu ser i Kina och som jag tror vi ska förvänta oss kommer att tillta de närmaste decennierna, så är det väldigt svårt att säga att Kina ens kommer i närheten vad det gäller inkomst per capita till Europa, USA och för den delen Sverige. I veckans nyhetsbrev har du tittat lite framåt och försökt göra bedömningar av hur snabbt Kina utvecklas och kommer det fatt eller inte. Kan du beskriva kort vad du ser framåt när du tittar på Kinas och Europas och USAs utveckling i jämförelse? Ja, jag tog ett ganska långt perspektiv fram till 2050. Bara för att man skulle spänna ut rummet utanför konjunkturen. För nu talar vi inte om konjunktur, nu talar vi om underliggande tillväxtförmåga. Och då har vi naturligtvis, och det är BNP per capita, eller inkomst per person, per individ som är relevanta. Att Kina kommer att bli världens största ekonomi i absoluta tal, det kan vi vara helt säkra på med tanke på att man är 1,4 miljarder människor. Så att man är världens näst största ekonomi redan idag. Men det intressanta, om man ska ta det som en role model för tillväxt, det är vilket välstånd kan man skapa. Så jag gjorde några enkla simuleringar. Så vi tar gängs befolkningsprognoser och så lägger vi på några antaganden om BNP-utveckling. Och då kan man ju säga att det är nästan ett reptrick som begränsar till omöjligheten att Kina ens kommer att komma i närheten av välstånd i termer av inkomst per capita i förhållande till exempel Sverige och USA. Man kommer att knappa in i relativa termer, alltså man kommer att minska det procentuella gapet. Men jag tror att det ska oerhört mycket till för att man ska komma i närheten vad det gäller dollar per person. Och nu sneglar alltså EU lite på det här sättet att staten ska kunna identifiera vad som är framtiden. Så här, Vad skulle du se att man istället gör inom EU som är så viktigt för Sverige som har 75% av sin handel med EU? Ja, och jag tror att risken är att man så att säga, tittar lite grann åt fel håll och ser Kina. Man blir lite bländad av dagens utveckling och de senaste decenniernas utveckling med stark tillväxt och drar slutsatsen att det beror på den här ekonomisk-politiska modellen med statlig styrning och stark statlig intervention i det ekonomiska livet. Jag tror att risken att man hamnar man i den positionen, då tror jag att det snarast kommer att dämpa tillväxtförutsättningarna och tillväxtkraften i Europa när man så att säga lämnar marknadsekonomin och går mer in i ett centralplanerat stadium. Där är man naturligtvis inte i förhållande till en planekonomi, men med väldigt stora risk och väldigt stora statliga ingrepp tror jag riskerar att skapa en svagare produktivitetstillväxt än om man låter marknaden sköta
jobbet och politiken sätter upp ramarna för tillväxten snarare att man pekar ut vilka produkter, vilka teknologier, vilka branscher som ska växa. Tack så mycket, Mats. Tack.